Hello. Madelicious första vlogg. Eller not. Snarare bara någonting som ligger och kryper där nere. Så tyckte man att bara, tryck på den där knappen så kan vi testa att spela in någonting. Så kan vi sitta i skogen och prata för oss själva samtidigt som vi kollar på en sjö. Och en måne som är på väg upp. Som snarare redan är uppe. Jag vet inte. Det känns som att det finns så mycket jag skulle vilja säga. Men det är samtidigt väldigt svårt att sätta ord på väldigt mycket. Och för de som känner mig så är det att jag alltid sätter andra människor före mig själv. Jag har nog egentligen alltid gjort det. Det har fått mig att må bra liksom. Genom alla år. Ett mål i livet. Om det nu skulle vara ett mål att tillfredsställa andra före sig själv. Men sen har vi då mig. Och det har jag gått igenom de senaste 2 år. 2,5 år. Kanske man ska säga. Men jag har inte valt att bli den jag är. Jag har däremot gjort ett aktivt val att ta tag i den jag är. Jag är född som tjej. I grund och botten. Fast ändå inte. Det finns mycket man kan säga där. Och olika delade meningar. Allt möjligt. Jag har inte ångrat mig en dag. Angående att jag har tagit tag i den jag är. Inte en enda dag. Sen februari 2017 så har jag funderat på om det här var rätt eller inte. Det är bara rätt. Jag kan inte sätta ord på det. Det är svårt. Det är som när man hittar den perfekta chokladen. Eller vad man nu skulle råka gilla. Det liksom bara är helt rätt. Så vägen hit har varit rak. Där jag är idag. Men den har inte varit lätt. På så sätt att det har varit väldigt mycket psykiskt för min del. Mentalt jobbigt. Jag har haft vänner som har stöttat mig sedan dag ett. Och vad jag vet så är det ingen av mina vänner och tidiga gamla vänner, riktigt gamla vänner som har stött bort mig för att jag har kommit ut som transsexuell. Så yay för er. Det är ni som ska ha cred för det, inte jag. Det är människor som ni som gör det lättare för mig att vara den jag är, vi är. Om alla människor hade haft ett öppet sinne så hade det hade inte funnits några problem. Fast det är ju väldigt lätt att säga. Och nej. Jag vet inte. Det finns så mycket. Men ändå ingenting man kan säga. Jag är så nära mitt slutmål. Att få ändrat juridiskt kön. Nej, jag har inte fått ändrat juridiskt kön. Trots att jag har bytt namn. Det är tack vare namnlagsändring som kom 2017 som gjorde att jag kunde byta
namn ifrån ett maskulint till ett feminint utan att det var några problem. Betala bara en avgift, skickar in papperna och sen går det igenom i princip. Jag är färdig med min utredning sedan april 2018. Det är över ett år sedan, det är snart 1,5 år sedan. Och det enda jag går och väntar på egentligen just nu är att få träffa en läkare för att få fylla i de där jäkla papprena som ska upp till rättsliga rådet, som är en del av Socialstyrelsen, som beslutar om ändring av juridiskt kön. Men vad är det man säger? Efterfrågan möter inte vad det nu är. Typiskt försöka sig på ett citat när man inte kommer på vad citatet är. Spännande. Ni kan få skriva det nedanför om ni ser detta. Tillgångar. Efterfrågan möter inte tillgångarna. Eller tvärtom. Tillgångarna möter inte efterfrågan. Så är det nog. Det är brist på personal som gör att patienter då hamnar i mellan raderna, mellan stolarna, och det är sjukt långa köer. Men jag säger inte att transvården är speciell på något sätt, utan det är väl oftast mycket så det ser ut, sjukvården rent generellt. Men när man verkligen behöver vården, och det är det som man väntar på för startskottet för sitt nya liv, för att kunna gå vidare, och det liksom, det aldrig sker, utan man blir bara uppskjuten hela tiden, man får inga svar. Det tar enormt mycket på psyket. Jag skulle inte säga att jag har förlorat någonting på den här resan egentligen. Annat än ett ex då. Om man nu ska se det så. Jag är inte själv. Men jag känner mig ändå så fruktansvärt ensam i det stora hela. När man väl hittar människor som man kan diskutera med, prata med, när de inte alltid är intresserade, de verkar intresserade först och sen flyter det bara ut. Det är också en energibov i sig. Den här veckan har varit väldigt upp- och nervänd kan man säga. Jag har blivit sparkad på medan jag låg ner. Ganska rejält. Jag har varit uppe och svävat bland molnen. Går inte in på varför. Om ni känner att ni behöver veta och ni känner att ni är nära vänner så kan ni fråga. Nu märker jag att det börjar bli väldigt mörkt. Men det börjar bli väldigt fint på sjön. Denna veckan har varit speciell på många sätt. Väldigt speciell. Hopp. Inte förtvivlan, men någonstans. Nej, inte förtvivlan. Glädje, sorg, saknad.
Ja, vad ska man säga? I don't know. Vad händer om man trycker på den här knappen? Ja, just det. I know what happens when you push the button but besides the red button. Bottom. My bottom. Whoa. Okej. Så. Där är vad jag sitter och kollar på just nu. Den där är inte så dålig. Här kanske är något man skulle fortsätta med. Jag har ju en blogg som jag skrev en hel del på i början, men som inte har blivit uppdaterad överhuvudtaget på väldigt länge. Och det är det att jag känner själv att jag fastnar i gamla hjulspår hela tiden. Det är bara samma sak som tragglas om och om igen. Jag tycker inte om när man tragglar samma saker om och om igen, för till slut tröttnar man som åhörare. Och tröttnar man som åhörare så förlorar man sitt stöd. Jag förlorar mitt stöd om jag skulle tröttna ut de som är nära och kära. Åtminstone är det så jag tänker. Mitt tankesätt är inte alltid ett av de bästa, kanske. Men det är så jag funkar. Jag har fått ändra på väldigt mycket. Eller inte väldigt mycket. Jag har fått ändra på mycket saker angående mig själv de senaste åren. Jag skulle säga att de alla saker har varit till det positiva. Jag har ironiskt nog fått mer stake. Om man nu ska uttrycka det så. Samtidigt som jag fortfarande brottas med det gamla jaget. Att inte vara snarare att vara alla till lags. Att inte vara till ofog. Fast ofog är fel ord. Det är inte det ordet jag söker. Och svart. Men det är väldigt fint. Upplyst av månens vackra sken. Men det som är på den här sidan kanske inte är det absolut vackraste just nu. Tada! Pyjamaskläder. Jag kände bara att jag var tvungen att gå ut. Då jag inte har, kan inte sånt här. Jag har inga redigeringsverktyg eller någonting. Så är den här videon kanske lång. Tråkig. Vem vet? Och för er som inte har träffat mig på väldigt länge så är det så här jag ser ut. Om ni nu kommer ihåg hur jag såg ut innan. Om ni tycker att det är någon skillnad eller inte. Nu är det såklart att det är kolsvart så att alla konturer som man kanske inte vill ha kommer fram. That's life. Nej. Här skulle jag kunna stanna i några timmar till, bara sitta och prata. Men det hade varit trevligt att ha haft någon att sitta och prata med. Kanske lägga armarna om. Mysa lite. Så. Kontaktannons. Någon jobbar klockan, vad är klockan? Typ 8, 9? Jag har ingen aning om vad klockan är just nu. Använder en cirkelsåg. Anyway. Tre S:n. Snygg, sexig, singel. Nej. Snygg? Nej. Snygg.
snarare, jag brukar säga söt, sexig. Vet inte om det är min grej kanske. Singel. Det hade varit något. En ensamhet mot en tvåsamhet. Var sak har sin tid. Kommer det så kommer det. Lyckas man så gör man. Det är en annan sak jag skulle kunna prata om. Men det kanske vi kan ta en annan gång. Och jag är inte ensam om att tänka de tankarna jag tänker där. Vi säger godnatt, eller god morgon, eller god middag, beroende på när, var, hur du ser, ni ser detta. Och det kommer ta typ 3 timmar för mig att ladda upp det här. I och med att jag är inte speciellt bra på att redigera, jag har inget redigeringsprogram eller någonting. Ja, man kan väl göra en del i telefonen, men nej, jag är för lat för det. Ish. Ni får ha det så bra. Så hörs vi när vi störs. Hej.